mina vänner. Vet ni vad det är? Nej, det är inte Gustav Fridolins brunkål från senaste valrörelsen. Nej. Det här är faktiskt en limestone, Kimmeridge limestone, som jag ärligen har stulit på en vingård i Frankrike. Närmare bestämt i en liten by som heter Chablis. I Chablis tycker jag att man gör världens absolut godaste vita viner. Ja. Och har man en gång en flaska Chablis Grand Cru hemma en lördag, fredag, ja det går bra en tisdag också förresten. Då vill man gärna avnjuta den med en kär vän. Det är ingenting man vill returnera eller reklamera. Men allt är inte vin och Chablis här i världen. Väldigt mycket som ni vet returneras av det som handlas. Om man ser på e-handeln så är det ungefär 20%. Var femte produkt som säljs returneras. Vi vet också att e-handeln ökar. Den ökade 16% förra året. Enligt Amazons förre CEO och många andra så spås den fördubblas på 5 år. Och det innebär att även returer kommer att öka. Returer är någonting som jag förutom viner och förutom min fru såklart. Jag har fabless för att skapa effektiva funktioner för kunder och för kunders kunder om man säger så. Jag startade mitt första företag 1983. Ja, en del av er var inte födda då heller, men det var förra seklet i alla fall. Sen dess har jag jobbat med returer, reklamationer, garantier, logistik och så vidare inom retail och numera även inom e-handel och omnichannel. Jag vet vad det går ut på att skapa effektiva processer. Det handlar nu på samma sätt som det alltid har gjort om nöjda kunder. Och har man nöjda kunder så återkommer de. Det är viktigt i alla avseenden faktiskt. Och det är någonting vi måste tänka på. Det här är 3 ledord som jag har haft med mig hela livet. Och som är vårt företags kärnvärden. Effektivt, tryggt och engagerat. Det gäller även i andra sammanhang än affärslivet. Det gäller i det vanliga livet, politik, whatever. Det handlar om att kunden ska vara trygg, känna trygghet. Det handlar också om att man ska göra saker effektivt. Så effektivt som möjligt. För att slippa ha en massa luft i systemet. För det kostar pengar. Och det blir aldrig bra heller. Och engagerat. Det man gör ska man vara väldigt engagerad i. Och på samma sätt som ni är engagerade i era kunder. Men då gäller det att ta hela kedjan. Och då hamnar vi här. Dessa satans returer. Hur många har inte tyckt så? Man startar en butik, man startar en webbshop. Det går bra, man börjar sälja grejer. Kul, perfekt. Pengarna börjar komma in. Men även returerna börjar komma in. Oj, vad händer? Har man koll på detta? Jag skulle vilja säga att många har inte koll på det här. Det är kostsamt. Man kanske måste anställa någon för att ta hand om returerna. Och en stor handlare, helt plötsligt har man en stor kundtjänst eller supportavdelning för att supportera bara returer. Och ändå vet man kanske inte exakt vad som är på väg in eller det kommer in en massa felaktiga returer som egentligen inte är returer. Det här är ett problem i dagens handel som väldigt få sätter fingret på. Garantier, öppet köp, bytesrätt, reklamationsrätt, returrätt och så vidare. Det finns jättemånga anledningar och orsaker varför man skickar tillbaka och reklamerar saker och ting. Och ärligt, hur många kunder, konsumenter har koll på alla reglerna runt det här? Det här är ju lika obegripligt som så mycket annat för oss. Liksom en massa konstiga regler och
Det regleras i konsumenttjänstlagen, konsumentköplagen, EU-direktiv, plus att handlarna i sig har sina egna påhitt ibland. Så att det här är otroligt svårt för en konsument att hålla reda på och veta vad som gäller. Och det är ju så. E-handelskunder blir allt mer och mer otrogna. Det är ju så enkelt idag i e-handeln att jämföra mellan olika sajter. Om man har price runner och man har allt möjligt att kunna enkelt jämföra saker och ting. Och det, många har samma erbjudande i princip. Vi har hört här idag man gör flashiga sajter och så, det är ju jättebra. Men i slutändan är det ju liknande produkter som de flesta har att erbjuda. Och vad kan man göra då? Ja, man kan konkurrera med priset. Och hur bra är det? Hur lönsamt är det att sänka priset hela tiden? Man måste kunna se returhanteringen som ett konkurrensmedel också. Och som sagt, fler och fler undersökningar visar hur konsumenternas beteende mer och mer är beroende av returhantering. Att den ska vara enkel och informativ för kunden. Det här kanske inga jätteroliga saker att hålla på med. Det är som sagt alltid roligare att sälja och så. Men tyvärr så är det här en oundviklig följd av ju mer man säljer. Det finns ju tusentals undersökningar på allt möjligt inom handeln så att säga. Men vi ser ungefär hälften av alla tycker faktiskt att returhantering är viktigt när man handlar. Drygt hälften tycker det är viktigt med information om alla de här konstigheterna jag nyss rabblade upp. Garantier, reklamationsrätt och så vidare. Och 91%, 9 av 10, tittar på returhanteringsvillkor innan beställning. Jag träffar på jättemånga handlare som helst vill dölja det här på både sina sidor. Och de som har butiker, de vill helst inte prata om det. De tänker, om vi inte pratar om det så kanske ingen bryr sig så hårt. Men det är fel sätt. Ni minns vad jag sa. Nöjda kunder återkommer. Och att skaffa nya kunder jämfört med de man redan har är ju så mycket mer kostsamt. Så det är otroligt viktigt att se även returhanteringen som en del i hela processen för att få behålla kunderna. Dessutom tyckte jag att den här bilden var lite kul med tanke på dagens tema. Även om det kanske inte var en HD som de åker på. I alla fall. Men, som av en händelse, finns det faktiskt hjälp. Vi, som sagt, jag har hållit på med den här typen av saker sedan 80-talet. Och vi drivs av att hitta processer för att göra det enkelt. Både för kunden, men även för handlaren. Det här är några saker som man får minskade kostnader som handlare. I och med att kunden själv gör sin reklamation i en tjänst som är logiskt uppbyggt där du får hela tiden feedback från systemet. Du slipper ringa och fråga en massa. Du får vägledning genom några enkla steg i en tjänst som du kan koppla in till vilken e-handelsshop som helst eller ERP-system och så vidare. Man får förkortad hanteringstid vilket innebär mindre inkurans. Man vet precis vad som är på väg in. Man slipper ha allt för stora lager. Man vet nu kommer det in 10 av den och så vidare. Redan innan den kommer. Och det är validerat redan när kunden skriver in det. Det är inte så att det bara är ett dumt formulär utan det finns logik som validerar och kollar att det verkligen är sånt som ska retureras. Lägre fraktkostnader. Många idag skickar med ett gäng fraktsedlar om man har från, kanske typ ett marketplace från olika ställen. Det innebär att det har vi sett många exempel på. Kunden sätter fel fraktlapp, skickar in och ingen vet egentligen vad det är.
Bättre lönsamhet tack vare det. Kontroll och uppföljning, självklarhet. Man får färre avskrivningar. Och man får även statistik. Så att man kan slänga upp framför ögonen på leverantören när de ska sälja prylar till. Och säga, se här. Era produkter, de suger. Man kanske inte säger exakt så, men... Så vad jag egentligen bara vill säga, jag fick order här också och skynda mig, så att jag tror att jag ska börja avrunda med att säga då att gör krävande rutiner till en lönsam process, för det går. Har man koll på hela flödet kommer ni att tjäna jättemycket pengar på det. Har ni mera frågor så finns vi här ute i en monter. Om ni vill så kan ni även testa era skills i Donkey Kong och vara med i utlåtning av en flaska Chablis. Det kanske inte är så mycket rock'n'roll, men kanske lite Lasse Stefans, vad vet jag. Jag heter Håkan Johansson, är VD och medgrundare till Reclaimit. Tack!